Alexander, hur skulle du beskriva dig själv som person? Som person? Menar du på plan eller utanför plan? Utanför plan. Jag är en ganska lugn kille. Omtänksam. Tänker på alla runt om i laget. Och sådär. Vad läser du för linje på gymnasiet? Samsam läser jag. Samhällsvetenskap. När och var började du spela fotboll? Jag började spela fotboll när jag var 6 år gammal på i första bollek heter det. Du försvarar. Var i backlinjen finner du dig? I år är jag högerback men kan även spela mittback. Vad anser du vara dina styrkor som fotbollsspelare? Jag är brytningssäker och positionssäker tycker jag. Vad behöver du bli bättre på? Ja, det är mycket. Min vänsterfot behöver jag träna upp. Lika min högerfot. Passningssäkerhet. Det är väl det främsta tycker jag. Nu när du spelar seniorfotboll, hur mycket mer utvecklande tycker du att det är för er ungdomar? Det är såklart ett stort kliv och det gynnar oss mycket mer. Men det gäller att ta det med små kliv så man inte tar för stora kliv direkt. För då kan det bli fel känns som. Så det gäller att ta små kliv för att sedan utvecklas. När du ställs mot andra spelare i din egen ålder, hur märks det att du har rutin från att spela och träna mot äldre? Alltså det är klart det märks tycker jag. När jag kan spela så vinner man ju mycket oftare. Allt går mycket snabbare så det märks verkligen. Anledningen att vi är här idag är den årliga talangmatchen i november. Hur mycket vet du om morgondagens stjärna? Ska jag vara ärlig så vet jag faktiskt inte så mycket. Men jag vet att förra året tror jag att norra vann ganska avlägset över södra om jag minns rätt. Har du valt att sätta upp några individuella mål här för den innevarande säsongen? Det är väl att försöka ta en plats i startelvan. Just nu är jag väl lite på sidan om startelvan. Men jag har i alla fall startat 2 matcher så jag är där och nosar lite grann. Och avslutningsvis, vad ser vi där om 5 år? Svår fråga. Jag spelar i Brage i Superettan. Lycka till. Tack.